Det där funderar jag vad jag gjorde där borta. Solen bjuder vi på. Hoppas att alla människor är glada idag när det är måndag. Det är roligt för mig att Vengo ska återigen få spela med en full orkester. Tack. Yeah! Home Rocker Band heter de. Och vi förflyttar oss mellan nutid och dåtid. Jag blir ju dåtid och ni är nutid så att säga. Men många av er har hängt med alla år som jag hållit på här. Det är 53 år nu. Tack. Tyvärr så får jag sån här pollenallergi numera för att det har med åldern att göra. Mitt täppt i näsan så jag låter mer som Frank Sinatra än som... Ja, han som introducerade mig från början var ju Elvis Presley och det tackar jag för. Och vi ska fortsätta med en melodi som inte är från hans repertoar utan min lilla egna. Den första låten jag spelade in 1957. Latta Lavin i G-dur! I'm gonna give up that magic touch.